Det har nu gått 3 dagar sedan olyckan ägde rum. Och jag har väl inte direkt känt någon lust att kunna vlogga eller riktigt prata om vad som riktigt har hänt. Jag har ju berättat när folk har frågat och sånt där, men jag har inte riktigt liksom berättat så jättemycket. Men jag tänkte jag skulle försöka göra det. Berätta vad som egentligen hände den där onsdagen. Ni som har kollat på vloggen vet, men ni som har hoppat över, ni får en liten recap. Vi har varit i Mora och handla på väg hem. Vi har precis kört förbi Sollerön i Mångs. Och i en för oss en vänsterkurva, i högerkurva för honom då, så möter vi en Volvo. Varav kommer över på fel sida i svängen. Jag tänker väl inte så mycket ändå. Jag tänker mer liksom så här, det är ganska vanligt ändå. Liksom han låg lite mer på mitten när jag började reagera. Att det är ungefär så som äldre människor kan köra ibland. Lite grann på mitten så där. Lite halvläskigt. Men så kan det faktiskt vara. Men när han börjar komma lite mer och mer över på min sida. Han bara gena liksom mer och mer så här. Då bör man fundera. Och det är min sambo säger liksom, vad håller han på med? Jag vet inte, säger jag. Och girar ner mot diket. Jag hinner inte tänka så mycket faktiskt. Jag bromsar och kör ner. Varav att jag då får en knuff på sidan utav den här bilen. Och kommer upp på körbanan igen. Man hinner inte tänka så mycket. Allting går jättefort. Sidoairbagen, den smäller, den går sönder. Och det ryker väldigt mycket i bilen. Vi får båda panik och hoppar ur bilen. Och tror att det brinner. Men så var det ju inte. Det var ju den som hade smält. Smällen tog mellan min dörr och bakdörren. Där William brukar sitta. Jag är ganska glad att barnen inte var med idag. Utan att vi bestämde oss att få åka lite snabbt och handla medan de var på skolan och på dagis. Det som hände sen går ganska fort. Jag hinner tänka, shit, jag måste ringa jobbet, jag ska jobba kväll. Det andra jag hinner tänka är, vem ska hämta barnen? Inte jag i alla fall, jag står här tillsammans med Therese. Therese frågar, det Therese tänker är att hämta själva... varningstriangeln, får ställa ut den. Den andra bilen, den stannade ungefär, ja, om ni såg klippet, ganska långt bort. Där stannar han. Och det finns liksom inget tecken på att han ens har försökt att bromsa. Utan han har liksom bara kört rakt på. Min sambo frågar honom lite snabbt, liksom, vad hände, somnar du? Jag vet inte. Det kändes som att ni slog i min sidospegel bara. Men det var mycket värre än så. Det som händer sen är att Therese ringer 112 och berättar hur läget ligger till. Inom loppet på 5 minuter så kommer en helikopter upp i luften. Och vi småskämtar vi lite grann om att den är väl inte på väg hit. Nej, det kan den inte vara. Jo då, mycket väl det var den. Den landade utanför på en åker och så kom de knatades. 3 minuter senare så kommer det 3 ambulanser, 2 polisbilar, 2 brandbilar och en bärgningsbil. Det som händer sen är att vi får en filt över. Ja, det kommer, innan de kommer så kommer en annan personbil och stannar och checkar då läget. Checkar läget på oss och sådär. Och han jobbar tydligen inom ambulansen. Så han kontaktar sina kollegor och berättar hur läget ligger till. När de kommer så får vi filtar och grejer på oss och de separerar oss ganska snabbt. Jag är en, Therese är en och den andra är en. Det som hände sen är att jag hamnar i chock. Jag skakar fruktansvärt mycket, tårarna rinner på mig. Jag har inte gråtit sen 2003 när mormor dog, tror jag. Allting går mycket fort. Polisen kommer in och pratar lite grann. De tar blodtryck på mig. Jag vet ingenting egentligen vad de gör med Therese. Men hon får åka in till Falun och kolla upp lite extra med magen och sådär. Jag vet faktiskt inte så mycket mer om honom.
bortsett från att han är född 49. Vi hann liksom inte ta några direkta uppgifter på varandra. Utan det går väldigt fort. Det som händer sen är att polisen gör sin utredning och under tiden med Svea det var sin del i ambulansen. Och jag som sagt kom in och pratade med oss och sådär och sen blir bilen bogserad och jag följer med tillbaka till Mora. Det som tur är att 30 minuter innan, eller om man ska se det tur, det är väl kanske bara en väldigt bra slump. Jag vet inte om man ska kalla det heller, men 30 minuter innan så hade vi ätit lunch med Theres bror. Han är i Mora och inviterar. Normala fall så är han i Norrköping och jobbar stationerad. Och han var där. Och han har hjälpt oss nog sjukt mycket när det gäller att hämta upp mig i Mora. För bilen hamnar ju på karosseri och motor tror jag i Mora. Och efter det så kom han hjälpte mig att tömma bilen, han hjälpte att skjutsa hem mig, han hjälpte mig att hämta barnen, han hämtade även Therese ifrån Falun när hon var klar. Så att jag vet inte om man ska säga tur i oturen eller tur i tur, jag vet inte, jag har ingen aning, jag vet inte ens vad jag pratar om. Men så ligger det till. Så jag vet faktiskt inte så mycket mer än så, förutom jag hinner tänka efteråt liksom att jag måste ta bilder, jag måste filma lite grann. Och det var ju tur det, annars hade jag inte vetat personnummer eller inte registreringsnumret på hans bil. Vilket var bra, för det hann ju inte jag ta. Och då fick de fram uppgifter också, mitt försäkringsbolag som ska kontakta hans. Som jag sen kan ta med mig. Ja, jag orkar inte nästan prata om det hela. Men det är så det ligger till. I alla fall. Och ja. Jag vet inte mer än så därifrån. Vi får se vad som händer sen. Men man ska nog vara jävligt glad att man lever idag. Kan jag tycka. Det kunde ha gått fruktansvärt illa. Om inte jag hade svängt ner i diket så hade det blivit en frontalkrock. Och det hade, då hade säkert inte någon av oss, eller någon kanske vore död. Det har man ingen aning om. Så det är lite läskigt att möta någon sådär. De kommer så här. Och bara fortsätter att ta ut svängen i hans högersväng. Ja, så kan det vara. Vad som händer nu, det vet jag inte. Men det känns ju skönt att i alla fall försöka förklara och berätta lite grann vad som händer och vad som sker och sådant. Jag är mest irriterad för att jag tankar bilen precis innan vi åkte. Verkligen precis innan vi åkte så tankar jag bilen full. Den var nästan tom. Så att det var ju både 1, 2, 3 och 600 lappar. Medan Therese är väl lite sur att han kunde ta sin bil och köra därifrån. Men hur bra den fungerar det vet jag inte. Men han kunde åka därifrån i alla fall. För det såg jag när jag satt i bärgningsbilen och åkte därifrån. Så ligger till. Nu ska jag gå in i affären och se om jag kanske kan köpa någonting till lungorna. Godis eller sånt där. Det är lördag. De får larmen. Ja, jag vet inte om man kanske kollar vart det var. För jag hade ju problem att beskriva vart det var. Ja, precis. Jag ska ta och ringa lite samtal bara. Det är SOS. Ja, det är schysst hem och schysst hem. Ja, men det var väl bra. Fiskarna. Det var det. Det var den bilen. Det var den bilen. Fan vad tråkigt. Det var en hel del. Det är klöksligt.